sjunga några sånger för er. Vi tänkte börja med en sång som Birgitta Bäckström skrev när vi var hos KG Bäckman på en sommarträff. Avslutningen på våran sångtermin. Och då hade hon skrivit en sång som handlar om oss. Så lyssna noga på texten. Det är våran körpresentation. Thank you.